TV4s enorma miss. Här råkar de avslöja vinnaren av Robinson 2024. Vinnaren av Robinson låg ute på sajten i flera timmar. Nu ryter tittarna ifrån. Finalen av Robinson närmar sig med stormsteg. Årets upplaga av Robinson. Det har gått 10 veckor och 50 avsnitt av årets upplaga av Robinson, med Anders Lundin som programledare. Deltagarna har kämpat i tävlingar, både socialt, mentalt och fysiskt, och med hungern på ön Karamoan i Filippinerna i hopp om att kamma hem vinsten. Spoiler för vinnaren låg ute på sajt. Men under lördagen var det många besvikna tittare som, till sin fasa, möttes av en spoiler på TV4 Play. I en nedräkning inför söndagens final hade kanalen publicerat vilket kön vinnaren har. HN vinner Robinson 2024, stod det på sajten, rapporterar Aftonbladet. Det är nämligen 4 deltagare av både manligt och kvinnligt kön kvar i tävlingen. Skyller på tekniskt fel. Under förmiddagen tog kanalen ner nedräkningen och menade att det berodde på ett tekniskt fel. Ett tekniskt problem gjorde att bild och rubrik på ett schemalagt klipp syntes under en kort stund på TV4 Play. Vi beklagar det inträffade, skriver Caroline Norby, exekutiv producent för Robinson i ett sms till Aftonbladet.